förkyld och har ont i halsen. Tycker jag sjunger ganska bra. In med den första. Hej. Hej. Välkommen. Tack så mycket. Vad ska du sjunga för mig? Jag tänkte sjunga lite Björn Skifs. Åh, oh, vad roligt. Härligt. Hooked on a feeling. I can't stop this feeling deep inside of me. Jag säger kanske. Mm. Är det okej? Okay? Ja, jag hade helvete haft en rose med. Ja, jag förstår. Andersson. Yeah! Min nya kör är fantastisk. Kattie Göransson. Kattie Göransson.